Nu är det onsdag eftermiddag. Vi har precis följt en teknisk rep inför semifinal 2. Och jag vill höra reaktioner från våra klubbmedlemmar här, Stefan Eriksson och Ann-Marie Svanström. Ann-Marie har suttit i arenan. Så, vilka intryck har du fått idag? De intrycken jag har fått är att Sverige hade lite otur. De fick stå och vänta ganska länge. Då var det massa tekniskt strul. Annars så har nog Azerbaijan stigit för min del i alla fall. Och det var småknixigt för många och med tekniska bitar. Det verkar småstruligt idag. Vi hoppas på bättre ikväll och imorgon då, såklart. Och Stefan, är det någonting som har ändrats eller har du ändrat uppfattning om... Nej, alltså jag tycker ju... Det är ju två stycken som jag tycker är lite outstanding, och det är ju Ryssland och Sverige. Tycker både John och Sergej är ju fantastiska artister båda två. De är väldigt säkra, de gör inga misstag. Rysslands nummer är ju, vet man ju att de har lagt otroligt mycket pengar i. Och det tycker jag också skapar ju, höjer ju låten, som ju egentligen inte är så jättestark enligt min mening från början. Men när man ser Sergej och helheten så blir det liksom en, där har ju Sverige en tuff utmanare. Ja. Sen tycker jag väl att Schweiz börjar hamna någonstans lite där de ska vara, hur det ser ut. Jag tycker att han har hittat den här, går bättre igenom nu än vad jag tyckte han gjorde på de första reporna. Så jag tyckte att det hade tagit sig lite till nu. Men jag tycker fortfarande, om man tittar, att det är fortfarande en bit ifrån Sverige och Ryssland. Men det är ju naturligtvis tillräckligt bra för att gå till final. Den som har varit störst favorit i flera månader nu är Netherlands. Vad säger vi om dem? Det som jag tyckte var på, eftersom att jag satt i arenan, så såg jag ju direkt live. Jag tyckte han sjöng väldigt märkligt i början. Alltså det lät som han hade inte fått en ton att starta på. Han var någon annanstans. Det var väl mitt intryck. Ja, jag blev besviken när jag såg Hollands nummer på första repetitionen. Jag hade förväntat mig att man skulle skapa någonting annat av det här än vad man har gjort. Och därför för mig så har ju favoritskapet på Hollands valnat en hel del. Även om jag kanske tycker att man rätade till det lite idag, tycker jag. Men jag tycker fortfarande att det inte riktigt är där det ska vara för att vara en vinnare. Mm. Men de är klart vidare i alla fall. Ja, absolut. Och Azerbaijan, ja, de går vidare också. Ja. Den gjorde stort intryck i pressrummet förra veckan när vi såg hur det skulle se ut för första gången. Ja, då har vi fem klart vidare. Ja. Jaha, är det andra kandidater för avancemang? Jag tycker den här är mycket svårare än igår. Alltså igår var det mest skräp. Så det här är ju svårt, för det här är ju... Ja, vem som helst kan man gå vidare. Ett bidrag vill jag nämna, och det är norra Makedonien. Alltså före detta... fantastiskt låt, fantastiskt nummer i mitt tycke. Och jag hoppas verkligen att den går till final. En av många låter i år som har ett seriöst budskap också, allvarligt budskap. Norge vill inte jag glömma bort, den tycker jag var bra. Den var snyggt. Norge. Ja, båda grannländerna, både Norge och Danmark, känns som att de ligger lite på gränsen och balanserar om de ska klara det eller inte. Jag tror nog faktiskt att båda ändå reder ut det. Danmark, den är charmig på något sätt ändå. Kanske att charmen ändå kan hjälpa till lite där. Men de ligger där och gränsar. Men jag har väl en liten feeling för att båda två slinker med ändå. Jag är inte imponerad av Fedis sång i Norge. Han kommer inte upp i de höga tonerna. Nej, det gör han inte. Men det måste vara, alltså, rätt många tondöva i pressrummet, för det var ändå stort jubel i slutet av deras nummer. Men där kan man ju konstatera från gårdagens semifinal att hade San Marino sjöng inte alls bra, går vidare till final. Alltså, vi hade ju många bidrag som inte lät bra som ändå gick till final, så att frågan är ibland så kommer de undan med det ändå. Ja, så är det varenda år.
Stefan, du har ett förkärlek för Malta. Ja. Vad tror du om deras chanser? Alltså när jag åkte hit trodde jag att de var jättegoda. Sen tycker jag att man har strulat till det lite genom att man håller på och ändrar hela tiden som man gör. Alltså man gjorde ju först ett rep och sen ändrade man ju till det andra. Och då var det ju fullt fokus på det för sångerskan. Och nu så har man ju liksom backat tillbaka igen. Vilket gör att jag tycker att hon... Jag tycker inte numret är där riktigt. Och det oroar mig lite. Men sen tycker jag ändå att låten är så pass bra. Så att jag tror ändå att det klarar sig vidare. Men ja, jag tycker att det finns en del detaljer att slipa på. Nu är det ju ett rep till ikväll och så är det ett imorgon. Och vi hoppas att det hjälper till då för att hitta det där perfekta. Vi har nämnt Azerbaijan som klar favorit att gå vidare. Det andra... A-laget, Armenien, deras motpol så att säga på många sätt. De öppnar det hela med en stark ballad. Vad tycker vi om den? Jag är kluven. Mm. Jag är kluven. Jag tycker att den är väldigt svår att se om den kommer att ta sig vidare eller inte. Jag är jätteosäker på den. Mm. Och Albanien också. Skickar oftast väldigt bra sångare eller sångerskor. Ja, den här levererade tyckte jag idag. Alltså kanske nästan så att jag tror lite mer på Albanien jämfört med Armenien. Håller med. Ja, och sen har vi Litauen också som alltid överraskar. När jag tippar emot så brukar de gå vidare och jag vet inte riktigt vad ska du tippa nu då? Jag vet inte, men alltså Storbritannien och Irland röstar denna gång och det finns en hel del ett diaspora element som kan lyfta dem om inte många lyfter telefonen överhuvudtaget i den här semifinalen. Jag tycker Litauen kommer mer och mer faktiskt. Mm. Han är charmig. Jag tycker det här växer. Jag skulle inte bli chockad om den går vidare. Jaha, så vi har de huvudkandidaterna plus några till här. Rumänien och Moldavien har vi inte nämnt. Ja, Rumänien tror jag får kämpigt. Och tycker i och för sig inte att Moldaviens låt är helt iskall, men att i det här startfältet tror jag kan bli svårt. Ja. De bara hålla med på det. Ja. Vi är tämligen överens. Så ja. Där och det kommer också bli väldigt svårt för Irland. Ja. Tyvärr säger jag. För jag gillar ju sånt där lätt. Jag gillar den här jättemycket, men jag inser det omöjliga att det kommer att bli tufft för Irland. Det är ett roligt nummer sceniskt, grafiskt. Men här avrundar vi och säger hej då. Och shalom. Shalom.